Hallå och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då tänkte jag prata lite om knivslipning. Ja, Johan Hedberg, han drog ut en video om hur han slipar sina knivar. Det handlar egentligen inte om hur slipar kniven så, utan han berättade med att så här slipar jag mina knivar. Jag gjorde ändå lite reflektioner på som jag kan tycka är lite konstiga. Vissa saker gör han bra och vissa saker är fel, om ni vill kolla där. Så att jag vill bara göra min input, vad jag tycker lite om de sakerna och ge ut de kunskaperna jag har. Jag har även för en längre tid sedan varit hos Japanese Knife Company och gjort lite intervjuer där och vi pratar lite om sliptekniker och så vidare. Jag lägger en länk i beskrivningen där ni kan kolla på dem. Det är väldigt intressant också. Sen har jag också en egen knivslipningskurs som jag gjorde säkert för 4, 5, 6 år sedan också. Men ja, ni gör som ni vill, kolla på dem om ni vill eller inte. Men det här är i alla fall min teori om knivslipningen och om hur jag gör det. Ja, lite om slipstenar. Jag gillar att köra så kallat kombostenar. Det är att man har limmat ihop två olika stenar med varandra, vilket gör att de då tar mindre plats. Och de håller ändå väldigt länge. Här har jag då en kombosten som då har 220 grit. Se om ni kan se det. Och sen på 1000. När man pratar om gritten, det är korntäthet per kvadratcentimeter. Det är liksom hur många sandkorn eller liknande som de här stenarna har per kvadratcentimeter. 220, ja, då är det ungefär 220 stenar per kvadratcentimeter, vilket gör att den blir väldigt grov. Den tar bort mycket material från kniven när du slipar, och det här är för att du ska skapa en ny ägg väldigt fort, och sedan så går man uppåt. Jag tror Matgeek också hade någon på 220 eller något så liknande. Och sen en på 400 och sen gick man uppåt. Och jag kan tycka att antingen har du en på 220 eller på 400. Du behöver inte slipa en kniv på 220, sen gå till 400 och så vidare. Utan välj någon av dem istället för att göra grovjobbet, om det ens behövs. Om äggen är riktigt dålig och du vill få en ny ägg snabbt, då går på de här lägre talerna. 1000 då tycker jag att man börjar komma på normalslipningen när man börjar forma äggen och skapa ungefär hur den ska bli. Och sen så har vi de här lite finare, 3000 och 8000. 3000, det är den fina stenen. Då börjar vi liksom finpolera äggen så att vi får till här riktigt lilla extra vassa. Och 8000. Ja, den använder jag inte så ofta ändå. Det är om du verkligen får en hög finish. För när man slipar de här knivarna så kommer äggen att bli... du tar bort poleringen eftersom att stenarna repar. Och när du tar den här finaste stenen så polerar du upp den så att du får en riktigt fin och blank ägg. Det här gäller också de här whetstone-stenarna. Det finns även andra typer av stenar som diamantstenar som är de känns helt släta, fast de är så kallat grovkorniga ändå. Och de har inte den här repande effekten, utan det är nästan som att du får en polish redan direkt. Så det är lite grovt snabbt pratat om stenar. Något Matgeek Johan Hedberg inte nämner, det är lite det här med kvaliteten på stenarna. De här stenarna är ju keramiska, eller innehåller keramik i sig. Men det finns ju också en begränsning på hur hårt stål de kan hantera. Knivar görs i olika stålmaterial. Det kan vara flera lager, det kan vara och väldigt mycket krom och liknande som skapar hårdheten i de här knivarna. Har du en för hård kniv så kommer den inte slipas mot den här stenen för att den inte har tillräckligt starkt material. De flesta knivar går att slipa ändå. Globalknivar är ganska mjuka knivar. De är jättelätta att slipa, så att det funkar nästan vilken slipsten som helst. Men jag ska visa. Så, här har jag min lilla japanska kniv. Hårdheten, den brukar man kalla för HRC. En global kniv brukar kanske ha ett värde på HRC. Kanske 56, 58. Går som ett litet mjukare stål. Här är en japansk kniv.
Den här är ganska lätt att slipa ändå, men den har en HRC på 61-62. Den håller skärpan väldigt mycket längre eftersom att det är ett hårdare stål. Man har gjort lite med stålet ändå så att den är lite lättare att slipa ändå än många andra japanska knivar kan vara. De slipstenar jag har, de är då godkända, certifierade för att klara upp eller klara stål upp till HRC 64. Så då är det ju här perfekt. Men jag vill bara poängtera att han, ja, Johan Edberg inte nämner det här med hårdheten. Han kanske inte känner till det, vad vet jag. Men när du köper en sten, försök ta reda på vad, vilken hårdhet den är godkänd för. För har du en för slö kniv eller för slö sten, då kommer den inte slipa kniven för att den är för hård. Och då tycker man att allting är värdelöst eller det är fel på stenen eller man själv gör fel och så ger man upp och så tycker att det är jättetråkigt. Så att kolla upp hårdheten i alla fall så kommer det bli bra. Men köper en kvalitetssten som kostar några kronor, då brukar det vara väldigt bra material. Och dessutom, de här stenarna, man sliter inte ut dem under en livstid. I alla fall inte, jag slipper inte speciellt ofta, tyvärr. Men liksom det är, så att investera i en bra sten från början. För den kommer, liksom, den kommer räcka livet ut. Om det nu så att du inte tappar den och den ramlar väldigt oturligt i golvet på någon konstig vinkel så att den knäcks. Lite med vinklar med knivar. Var inte allt för rädd. Man brukar säga 15 grader kanske för en japansk kniv och 20 grader för en övriga världens knivar. Du kan slipa dem vilken grad du egentligen vill själv vill. 20 grader eller 25 grader. Ju lägre vinkel du har, desto vassare ägg kommer du få. Men den kommer också bli ömtåligare eftersom att det är mycket mindre material i äggen. Så skulle du exempelvis göra som en köttyxa, inte utav den här då, men de har en ganska bred vinkel för att man ska då klara av att hugga igenom ben och liknande. Så den blir lite mer trubbig. De vanliga knivarna kanske hamnar på 20 grader och 10 grader och så vidare. Och det blir mycket, mycket smalare. Den kommer skära igenom finare, men den blir mycket, mycket känsligare för att komma i hårda material och kan knäckas. Sen finns det även lite tillbehör. Jag använder inte sånt. Och jag ska även visa kanske här på bänken ungefär vad jag menar sen med. Men det finns små guider du kan sätta dit på knivarna. 15 grader till 20 graders hjälpredskap. De är bra absolut i början. Men personligen tycker jag att man ska försöka hitta sin personliga vinkel. Och dessutom så skapar ett muskelminne i huvudet när du sätter kniven och ska slipa. Att, ja, men det här funkar det bra. För får du massa hjälp hela tiden, då kommer du bara förlita dig på det. Och så kommer du bara försöka stå och slipa. Försök få upp ett muskelminne och så kommer allting bara komma helt naturligt. Och dessutom så jag ska försöka visa är att de här vinklarna också, de blir ju inte 100-procentiga och även beroende på hur stort bladet är på själva kniven. Har du en väldigt, väldigt smal kniv så skulle du egentligen behöva ett väldigt smalt eller litet distansblock för att den bygger uppåt med volym. Så att den här skulle funka jättebra på säkert eftersom att vi har ganska mycket blad och vinkel kommer bli bra. Men skulle det vara en väldigt, väldigt kort kniv, då kommer den här vinkeln, fast den är 15 grader, den kommer bli väldigt brant. Jag ska visa nu. Det blir lite svårt att visa kanske. Eftersom att jag inte har någon distans att hjälpa till med. Men det är en distans du sätter här på ryggen på bladet. Som då kommer då skapa vinkeln. Eftersom att den då trycker till här mot kanten. Nu kan vi säga som att den exempelvis skulle vara lika hög som min nagel. Kan vi se, vi får zooma in lite här då. Här är ett ganska stort blad. Och säger vi att den skulle fästas här så att vi skapar den här höjden. Så säger den att det här är 15 grader. Okej, det kan ju se ganska bra ut. Men skulle jag sätta samma distans på den här korta kniven. Ser ni? Det här blir inte 15 grader. Det här är nästan 45 grader istället. Det är det här jag menar med att
det blir missvisande. Då skulle jag ha den här och sen som en köttyxa, då skulle du få 5 grader kanske för att ha den här vinkeln. Så gäller det att de här hjälpdistanserna man sätter på, att de är anpassade för själva bladet. Det finns säkert olika storlekar. Du kan sätta på dem så att du ungefär kommer lika. Men jag tycker att de är lite missvisande. Men det är ett bra hjälpmedel. Nu ska vi blötlägga de här stenarna. Så det är bara att fylla upp ett kar eller vad du vill. Jag tänker använda vasken och fylla upp med vatten. Och sen låter de få ligga. Ja, kanske 20 minuter eller något liknande. Det brukar bubbla lite. Speciellt om de här grövre stenarna. Så när bubblan är borta, då kan vi kontrollera och se att stenen är tillräckligt blöt. Och det gör man sen när vi sätter den då på bänken eller vad vi nu ska göra. Och lägger på vatten. Då ska vattnet stanna kvar på ytan. Stenen ska inte suga åt sig någon mer vatten. Då är den helt mättad. Sen är det också att de här finare stenarna, de kräver egentligen mindre tid än de grova stenarna gör. För att stenarna, de bryts även ner utav det här vattnet. Nu ska de ligga ganska länge ändå. Men man ska ändå ha det lite i huvudet ändå. Men så att börja lägga ner den grova stenen i alla fall i början. Och sen så kan du lägga ner den här finare stenen efter kanske 10 minuter eller något liknande. Sådär, får du ligga här tills det slutar bubbla i alla fall. Jag tänkte då slipa denna kniv sen då. Den här är ganska dålig. Jag ska ta ett tidningspapper. Alltså den har ganska svårt. Den har fortfarande lite skärpa, men så vassen är den inte. Den fastnar inte på nageln. Brukar jag använda detta som stöd när jag ska slipa. Du kan använda en trasa eller något liknande också, men den här är stabil. Egentligen skulle jag inte behöva ta på 200 grit. För jag behöver egentligen ingen ny ägg på den här. Men jag tänker att vi kan köra på det ändå. Fram. Lägger på vatten. Vi ser att vattnet stannar kvar på ytan. Om man vill på äggen så kan man faktiskt ta typ en svart tusch och måla. Då vet du om du har fått till en bra slipning eller en jämn slipning på själva äggen. Om man vill försöka just där och hitta rätt grader, om du vill ha 15 och 20 grader, det kan vara ganska svårt. Men vad man kan försöka göra, ska vi se, vi kan zooma in, flytta i stenen. Det är att man tar kniven och så lyfter du den tills du ser att graderna möter stenen. Så att du klämmer ihop. Och har man lite extra vatten på stenen så brukar man kunna se lite att den klämmer ut det här lilla extra. Jag kommer i alla fall vilja ha slip med den här vinkeln sen i alla fall. Jag kan guida med mina fingrar sen när jag kommer slipa. Om jag känner för det. Jag har sett att några brukar ta kniven och slipa som matgeek gör. Och ta den mest så. Får kniven vass så har du väl gjort rätt. Men du använder inte så mycket material när du drar kniven. Visst, absolut. Skulle du dra härifrån och dra hela vägen så. Så utnyttjar du den delen av stenen. Här använder du ingenting. Jag föredrar att ta den med en vinkling, 45 grader kanske. Och sen när jag slipar så då utnyttjar jag nästan hela stenen. Dessutom vet jag att stenen kommer greppa här, vilket gör att nästa gång jag ska slipa eller flytta kniven så flyttar jag bara så att den slipade delen hamnar utanför. Och så fortsätter jag. Själva spetsen kommer inte att slipas nu för att den lyfts ifrån stenen. Då kommer vi vinkla kniven och så slipar vi bara spetsen. Hur många gånger ska man dra fram och tillbaks? Beror på hur slö kniven är. Kanske 30 gånger, kanske 40. Det beror på exakt vilken teknik du har.
Och om det är så att du ska skapa nya grader. Men det viktiga är att försök räkna hur många gånger du har kört kniven fram och tillbaks. Och när vi vänder på kniven så ska vi försöka ungefär halvera de dragarna. För att vi ska få kniväggen att hamna så mycket i centrum på materialet här som möjligt. För att slipa ut på den här sidan så kommer det här materialet flytta sig ditåt. Och när vi vänder på kniven så kommer materialet flytta sig tillbaks. Så drar vi lika många gånger åt det hållet, ungefär lika många åt det hållet, då är vi tillbaks på samma ställe igen. Det är ungefär, det är bara en liten vägledning, det måste inte vara exakt. Sen brukar det bli lite blött och slabbigt. Vi börjar med det här. Ta där. Ett rejält tryck på klacken tycker jag. Två fingrar här. Sen behöver du inte dra snabbt. Men du ska vara konsekvent eller hela tiden. Så drar vi lite mer tryck när vi drar kniven bortåt från oss. Och så lättare tryck när vi drar tillbaks. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva. Behöver vatten kanske. Hela tiden fuktigt. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Ner med kniven i vatten så att den blir ren. Så känner vi. Om vi har fått en liten kant här uppe. Det kallas för råägg. Då betyder det att vi har flyttat upp material från undersidan till översidan. Jag känner att jag har det, men jag har väldigt dålig råägg här. Då vet jag att jag har missat lite på slipningen här. Jag kan dra ett par gånger till ändå. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Nu har jag råägg där. Flyttar jag kniven och så drar vi lika många gånger där. Rengör kniven. Har en råägg där. Flytta lite. Har lite kvar här att göra. Flytta tummen och fingrarna med. Råägg där. Saknas lite här framme. Där. Lite kvar på toppen. Lyft vi kniven och så kör vi bara toppen. Sen ser vi att det börjar bli som ett slurr, lite gegga, det kanske inte syns. Och det kommer utgöra lite slipmaterial och det är ett bevis på att nu har vi slipat. Jag känner att jag har mer råägg här än vad jag har här, så jag drar faktiskt ett par gånger till här nere för säkerhets skull. Bra. Nu vänder vi på kniven. Nu har jag ingen större klack här, så därför kan jag fortsätta med kniven och slipa. Jag visar den andra kniven. Skulle jag ha den här kniven där jag faktiskt har en klack här. Här skulle det gå jättebra för mig att slipa för att här går de. Men vänder jag här så blir det väldigt fel. Då skulle jag faktiskt kunna ha kniven först i början. Rakt. Eller vad blir det? Horisontellt. Och börja slipa. Och sedan gradvis gå ut och då komma tillbaks till vinkeln när man slipar.
Och det går även att slipa allting kontinuerligt hela tiden. Så att man jobbar sig utåt när man har blivit riktigt duktig. Men jag tycker att i början så kan man jobba i sektioner istället. Det blir lite vatten här för att man står och pratar. Så, försöka hitta en bra vinkel. Jag vet, jag känner att den här vinkeln är bra. Nu tar jag mer tryck när jag drar tillbaks kniven än framåt. Det går att ha mer tryck, men då skär du ner äggen ner i stenen och det vill vi inte, utan jag har mer tryck mot menu istället och lättare tryck när jag för tillbaka eller fram kniven. Så jag kan börja härifrån också. Så lite mer tryck. Ungefär hälften av gångerna. Jag känner nu, jag har ingen råägg om jag går under, men jag har råägg är ovanpå. Det betyder att jag har flyttat upp materialet. Jag drog ungefär 15 gånger nu, jag kanske drog 30 gånger förra gången. Ungefär hälften. Nu kör vi en gång till här. Råägg. Lite mer här, lite mindre här. Ett par gånger till. Perfekt. Och så kör vi slutet. Och så sista här. Nu har jag råägg över hela. Kan jag göra ett avslutande drag bara så på varje sida. Jag gör rent kniven så att jag inte överför det grova materialet ner på nästa sten. Jag kan lägga ner stenen och så hinner jag. Ursäkta kanske också att det blir lite långt det här. Jag vill bara kunna visa också allting i en enda sekvens. Kunna få den här kniven vass med enkla steg och utan någon tricksfilmning. Så. Blött. Nu är det 1000. Den kan man dra fler gånger för den kommer inte arbeta bort lika mycket material. Det är fortfarande samma teknik. Så. Börjar få en råägg redan nu. Jag ser också slurret som kommer upp här. Vill jag få en ännu vassare kan jag dra fler drag. Något drag till här så kan jag få en igen råägg. Tar vi kanten. Försök behålla det här lilla slurret som blir kvar. Ta inte bort det. Här kanske jag hade lite kvar. Lite extra tryck där. Så. Lite finare. Jag tänker inte gå upp på 8000. Här kommer det gå åt väldigt lite material. Så här får man dra ganska många gånger så att man kanske får en liten råägg för att vi tar bort väldigt lite material.
Så kanske. Vi rent kniven. Så, kan vi ta undan det här. Plockar vi av den. Vi kameran. Så. Kan vi ta och försöka vad man kallar för strigla kniven. Tidningspapper använder jag. Det är billigt och bra. Man kan ta en läderrem och liknande. Det är för att vi bara ska plana ut äggen en extra gång. Och få bort lite små rester som vi inte fick bort. Och har vi gjort rätt nu så ska den här kniven faktiskt blivit ganska vass. Ska vi se. Så vass blev den. På de här snabba sakerna. Ni såg väldigt få drag med rätt vinkel. Den går igenom tidningen i sin egna vikt. Precis, slipat den här kockkniven då. Den här är lite mer vikt i sig. Egentligen ska jag ungefär lika länge som den förra kniven. Det blir bara lite bonus. Men den har varit vassare, tror jag. Den här har mer vikt i sig. Oj, tappade jag kniven. Så, kan lägga den där. Går rakt igenom. Den här har varit riktigt, riktigt vass. Bättre lyckad än den förra. Men jag tänkte att jag skulle ta den där lilla IKEA-kniven istället. För att den var lite lättare. Men om. Jag tror att jag höll på lika länge eller något sånt där. Det spelar nog ingen roll. Ja, en väldigt vass IKEA-kniv. Men på de här få dragarna och ganska snabbt så var den ju vass ändå. Men jag ville bara visa lite snabbt. Sen ska man försöka vara lite seriös. Men med ganska enkel teknik så får du faktiskt väldigt vass kniv. Det gäller bara att göra rätt från början. Ja, vad mer kan jag säga? Det är så här som jag slipar knivar. Jag tycker att det här är det korrekta sättet. Finns många ställen som har kurser om du vill lära dig att slipa knivar. Jag har haft samarbete förut med Japanese Knife Company. Och därför brukar jag även rekommendera dem ändå. Så att kolla med dem då, Japanese Knife Company. De har varit väldigt duktiga. De har ju då japanska våtslipsknivar. Det är väl det som det är vanligaste. Och jag gillar den. Jag gillar den kursen. De har flera olika kurser också. Och bra pris. Så att kolla till dem annars tycker jag. Jag får inte betalt för det här utan det här har jag valt att göra redan nu ändå. Mer kan jag säga. Hoppas att ni gillade det här klippet. Kolla mina andra länkar också som jag lägger ner här i beskrivningarna. Med kanske intervjuerna och annan knivslipning från Japanese Knife Company. Hoppas ni tyckte det här var intressant. Jag hoppas att vi syns snart igen. Hej då!